Åh, vad fin det är. 10, 6, 1, 7, 5. Ja, bort med fingrarna nu. Megaby! Vilken stark den där tjejen. Gabby! Nej. Kom igen nu, Gabriella! Där kan hon inte ha med dina armar. Akta. Jag missar ju hela tiden. Men Gabby! Kom igen! Och så, Trampa! trampa på! Utsidan! Ta bort den där Fortsätt, armen! Gabby! Ja, duktig Släpp tjej. inte benet! Jag missar ju hela tiden. Bra jobbat! Det är bara att köra. Han blir trött. Så. Gå inte rakt. Nej. Han ser ut som han är lite trött. Där kan du inte. Håll in nu, Gabriella! Akta nacken! Ja, och så Tryck! lite... Bra, Gabby! Fortsätt! Tränat mycket till. Håll i, Gabriella! Fortsätt tryck, Gabby! Ja, kom igen. Läs. Awesome. Shit. Håll i. Nej. Aldrig, Gabby! Kom igen nu. Bra! Det är bra. Det är slut. Fan också. Upp på benen, Gabriella. Det är en period kvar. Frisyren är förstörd igen. Ska jag hämta mitt tassmål? Ja. Ska jag hämta mitt tassmål? Nej, det får man inte ta i match. Vi ser vad Gabriella håller på med. Ja, hon vann i sin match ganska lätt. Men den här tjejen har också vunnit i alla sina matcher. Och Hanna möter henne i sista matchen. Kom igen, Gabriella! Riktigt duktig. Fortsätt nu, Gabriella! Kom igen! Hon har ju bra försvar på allting. Och så upp! Fortsätt trappa, Gabby! Kom igen nu! Där! Ja, det är bra, Gabriella! Ja. Och så jobbar vidare där. Bryter du? Nu bryter du då! Kom igen! Tryck, Gabby! Ja, de är så långt utanför mattan. Bra jobbat, Gabriella! Bra, Gabby! Ja. Man får inte bara putta ut. Ja, jag vet inte. Jag kan inte det där. Om det är en kampsituation och man backar så... Oj, kom igen, Gabriella! Håll i! Nej. Håll i armen! Släpp armen! Det gör ont.
Aj, aj, aj. Det gör ont som stör. Vänd Gabby! Kom igen Gabriella! Stora! Fort Gabby! Kom igen Gabriella! Kom igen då! Det är bara... Kom igen Gabby! Håll emot armbågen där nu! Aldrig! Det är bra Gabriella! Ja, håll ut nu lite grann. Håll ut Gabby! Nej, hon måste komma upp. Försök att komma loss nu Gabriella. Och så! Kom igen nu Gabriella! Kom igen nu! Hon var duktig den där tjejen, men inte så mycket att säga. Men Gabby var bättre. Hon var teknisk. Hon hade mer tekniskt. Hon bara försvarade. Hon gjorde inget mer. Hon var bra på att försvara sig. Men hon gjorde inget mer. Det var Gabby som var det bästa brottaren på det. Jennica Kjellberg möter IK. Vi fortsätter på 2 match 525. Jonathan Rydell